Varmt välkomna ska ni vara till avspelare för spelare med allsvenskt fokus. Vi ska börja med att säga att det här spelas in torsdag 22 september. Således är det 3 allsvenska matcher som ska spelas ikväll, vilket såklart kommer påverka nästa omgång. Det kommer att göra. Oddsen kommer ju att förändras. Att har man lite flyt här som är ute i tid innan de eventuellt hinner sjunka. Då. Så att det kan finnas en fördel med det också. Omgången inleds i alla fall på lördag och den gör det med en match, den mellan Jönköping Södra och Kalmar FF. Ett Kalmar som vi börjar gilla mer och mer, Daniel Olenklint. Ja, men verkligen. Vi har ju en Rasmus Elm där, kanske allsvenskans bästa spelare när han står på friska ben, som har fått några matcher i kroppen nu och är speldirigent i det här Kalmar. Man vann pliktskyldigt, eller som vi trodde, hemma mot Falkenberg senast. Och det ser bra ut i Kalmar. Jag är lite förvånad här, måste jag säga, att Jönköping är favoriter. Det här är ett derby och jag tycker att Kalmar ser klart bättre ut. Så att, jag är lite förvånad när jag ser att Jonebet har lagt upp Jönköping som favorit. Samtidigt så är ju J Södra jobbiga att ha att göra med spelmässigt. De är ju det. Vi vet ju fortfarande inte riktigt vart vi har det här laget. Nu åkte man ju upp till Gävle och vann på konstgräs på bortaplan efter att ha förlorat på bortaplan innan med 5-1 och blivit överkörda. Så att de är svårspelade. Nu är det ju naturgräs och en frisk Rasmus Elm. Det är två ganska stora faktorer som bör tala för Kalmar i den här matchen. Mm. Inga spelrekommendationer, men vi gillar Kalmar FF starkt. AIK fortsätter att jaga både Malmö FF och serieledande IFK Norrköping, och nu kommer det ett tufft hinder på vägen ifall man vill blanda sig i guldstriden hela vägen in på målsnöret. Elfsborg på bortaplan, och här har vi en målglad tanke, Daniel Olenklint. Ja, vi hoppas och tror på mål här. Om vi börjar med hemmalaget Elfsborg, så har man ju varit involverad i väldigt fartfyllda matcher på hemmaplan den senaste tiden. Man slog Östersund 3-1 hemma, 2-4 förlust mot Häcken. Sen var det 4-0 mot Sundsvall, sen blev det 1-1 mot Kalmar. Men då var det ett par bollar i stolparna där. Det kunde mycket väl ha blivit fler mål i den matchen. Och nu senast körde man ju över Falkenberg hemma med 5-0. Så att jag tycker att Elfsborg, den där mittenpositionen, de har inte mycket att ändra på i taktiken. Utan det blir högintensiv fotboll på hemmaplan inför sina fans. Och ser vi då på AIK, så är ju 3 poäng väldigt intressant här. Därför att man har idag torsdag 10 poäng ner till fjärdeplatsen med Göteborg. Så att det är ingenting man behöver oroa sig för om man förlorar här. Utan det är 3 poäng som gäller för att ha en liten chans att haka på Malmö och Norrköping i guldreset. Och vi får väl även nämna en viss Alexander Isak, som ju är glödhet. Gjorde 2 mål i derbyt mot Djurgården och finns på plan också. Så jag tror det finns goda förutsättningar för mål här. Spelar över 2,5 mål till 1,77. Vad säger du om ditt kära AIK? Man är seriens bästa bortalag. Man har inte alls några problem med konstgräs heller. Det imponerar faktiskt just nu. Vi var ju inför derbyt, så var det lite oroligt. Vi pratade om att det var ovisst. Det var Djurgården som var på uppgång med 3 raka segrar. Men AIK kliver ut och egentligen kör över Djurgården. Det är ett lag på plan och det är närmare 4-0 än vad det är någon form av match i det hela. Så att, det är imponerande. Elfsborg borta brukar man dock ha ganska svårt för. Man har en ganska svag historik där. Däremot året 09 när man faktiskt vann guld, då var det här en nyckelmatch som gav laget energi trots att man bara fick kryss då. Så att det finns lite hopp kvar ändå. Till protokollet alltså, det här spelas in torsdag. Elfsborg spelar ikväll borta mot Malmö. Men vi rekommenderar idag i alla fall ett överspel. Över 2,5 mellan Elfsborg och AIK till 1,77. Söndagen och helgen avslutas med Skånederby, Malmö FF Helsingborg. Det här har ju genom tiderna varit en jämn batalj, men tittar vi till oddsen här, Daniel, så är det verkligen storebror mot lillebror. Ja, verkligen så. Nu har Malmö en match ikväll som du var inne på. Man möter Elfsborg, och till Helsingborgs fördel då, ja, man har faktiskt en dag extra vila. Den här veckan är ju tuff för Malmö, därför att man möter ju Djurgården på söndagen, så att det blir 3 matcher på 8 dagar här och en dag kortare vila än Helsingborg. Men normalt sett är ju Malmö ett betydligt starkare lag, vilket vi också ser i oddsen. Kan även skjuta in att Christiansen, den duktige offensiva mittfältaren i Malmö, är tillbaka. Han är ju avstängd ikväll mot Elfsborg, men kommer vara spelredo här. Så att det är klart att väldigt mycket talar för hemmaseger.
Helsingborg löste med nöd och näppe 3 poäng i ångestmackan mot GIF Sundsvall. Och det känns väl som att med de 3 poängen på kontorna så behöver man inte vinna den här matchen. Nej, det är ju inte här man ska plocka poäng och ta sig upp ännu mer på säker mark. Och skönt dock att vi spelade ju Helsingborg i det förra programmet, att de vände och vann. Det var en moraliskt viktig seger. Nu kan man andas lite igen. Och i den här matchen, de kommer givetvis vara nöjda så länge det står 0-0. Men jag tror att Malmö är alldeles för starka för Helsingborg. Skåne derby alltså söndag 17.30, men inga spelrekommendationer härifrån. 5 matcher under måndagskvällen och först ut är mötet mellan Falkenberg och Hammarby. Falkenberg som totalt har checkat ut. Ja, det är nästan tragiskt att se hur de ställer upp nu. Det finns inget kvar i det där laget att hämta. Det ser vi ju också. 1,65 på Hammarby på bortaplan. Det är sällan de står så lågt. På naturgräs. Så att det säger ju en del om vart Falkenberg är just nu. 4,75 på hemma seger. Det är högt, men det ska det vara också, för att Falkenberg är inte bra just nu. Samtidigt så avstår jag ju spel här, för att Hammarby är ju också ett sånt lag som vi vet av historiska skäl inte självklart åker och hämtar poäng på naturgräs på bortaplan under höstsäsongen. Så att vi avstår spel, men vi köper ju absolut Hammarby som favorit. Sen har ju också Hammarby distanserat sig tillräckligt mycket från sträckstriden, att det är ju inte 3 poäng eller döden här. Nej, precis. Hammarby åker ju dit och kan spela ganska avslappnat, och de har ju Dibba som inte riktigt har gjort de här målen man har förväntat sig. Kennedy som har visat fin form på slutet, så att de har ju spelare som, de ska ju vara bättre än Falkenberg, men samtidigt så är det spelare som blandar och ger lite för mycket för att jag ska vara säker på en borta seger här. Vi säger hej då till Falkenberg, men avstår spel i matchen mot Bayern. Spelrekommendation hittar vi på Norrporten i matchen mellan GIF Sundsvall och BK Häcken. Ett GIF Sundsvall som har sjunkit och sjunkit och sjunkit och sjunkit i den här tabellen. Och nu är det ett jobbigt motstånd. Det är ju det, och det är ju en jobbig form. Man såg ju faktiskt ut att klara poäng borta mot Helsingborg. Man åker på ett sent förlustmål. Det lär svida ganska rejält på självförtroendet. Och nu kommer Häcken upp. Häcken som är, vi vet att det är ett offensivt lag med många spelare som kan göra mål. Många poängspelare. Och som trivs väldigt bra på konstgräs. Så att, jag är inne på Häcken här. De står i 2,35 rak. Den kan man ju välja, men för att få lite säkerhetsbälte på den här, så John Bett 1,78 på Häcken. Daniel, jag vet inte vad du säger, men visst har Alexander Farnerud imponerat i sina senaste matcher här för Häcken? Ja, men det har han ju. Och där har vi ju en spelare som inte har spelat många matcher det senaste året, så att där borde ju formkurvan till och med vara stigande. Mm. Vi tar alltså Häcken, Drone och Bett borta mot Giffarna. Gamla Ullevi. Då vet ni att det handlar om IFK Göteborg, och här kommer Östersund på besök. Östersund som åkte på sin första hemmaförlust på hur länge som helst. Senaste mötet mot Norrköping. Hur värderar vi bortalaget till att börja med? Svårt. Vi har varit inne på det tidigare program, att det är ett lag som är nykomlingar som har säkrat kontraktet och som kanske tar det lite lugnt nu. Det är inte, varje match är inte på liv eller död, och komma då borta mot IFK Göteborg som är ett storlag i Allsvenskan. Det är en svårläst match det här, för IFK Göteborg har samtidigt en ganska svag form. Man har fått ett par förluster och poängtapp i derbyt mot Häcken till exempel, som bör påverka psyket. Och vi har sett spelare gått ut och säga att även om vi leder med 2-0 så känner vi att det här är inte säkert. Och det är inte en känsla man vill ha när det börjar vankas höst. Göteborg är dessutom ganska långt upp till AIK, Malmö och IFK Norrköping som är ovanför. Så jag tycker att den här matchen är ganska svår faktiskt. Daniel, hur resonerar du här i en match där två lag som kanske motivationen tryter för möts? Nej, här sitter jag helt tum just nu i alla fall. Vi har ju en match för Göteborg i kväll mot Örebro. Vi definitivt måste se innan vi kan dra några slutsatser. Och skjuta in även här att Göteborg, samma här, det blir en dag kortare vila, och det är ganska viktigt nu. Dessutom hade man ju måndagsmatch mot Häcken. Så att ett riktigt tufft schema för Göteborg just nu. Tomma är vi i mötet mellan IFK Göteborg och Östersund.
På Bern Arena så möter Örebro Gävle måndag 19.00 och Gävle, de tog inte den där livlinan mot Isödra. Nej, de gjorde inte det. Man trodde att de skulle vara bättre på hemmaplan än vad de faktiskt var mot Isödra. De börjar gå lite samma väg nu som vi ser Falkenberg göra. De här livlinorna börjar ta slut och borta mot Örebro så är det knappast en livlina utan det är en rejäl skräll ifall Gävle klarar poängar. Och nu plockade också Helsingborg 3 poäng. Precis, så att det börjar bli lite för långt upp nu för att Gävlespelarna själva ska kunna hitta den motivation som krävs. Så borta mot Örebro, nu spelar Örebro ikväll en tuff bortamatch mot IFK Göteborg. Vi får se vad vi får ut av det. Men Astrid Ajdarevic ska vara tillbaka. Gersic fick vila omgången innan. Det är två nyckelspelare för Örebro. Så att hemma mot Gävle så ska Örebro absolut kunna vinna. Vi avslutar avspelare för spelare med en spelrekommendation och den ger vi till IFK Norrköping, serieledande Peking som välkomnar Djurgården, detta IFK Norrköping som bara vinner och vinner och vinner. Man imponerar ju stort här på bortaplan gånger två först genom att åka och hämta 3 poäng på Olympia och sen såg man hur självklara ut som helst borta mot Östersund. Ja, man kan inte sluta imponeras av IFK Norrköping. Jag såg idag att nye tränaren Jens Gustafsson hade ett poängsnitt som var över 2,5 poäng per match och det är ruskigt imponerande. Då har man alltså bytt i stort sett, förlorat alla förra säsongens nyckelspelare, bytt tränare och man fortsätter vinna, man leder serien. Det är bara lyfta på hatten än så länge. Och 1,72 hemma mot Djurgården, den är ju tagen. Daniel, finns det några superlativ som vi ska addera här till Norrköping? Nej, jag tycker att ni summerade det hela bra och för Djurgårdens del, urladdning mot Malmö, vinst, urladdning mot AIK derby, förlust. Jag tror att den här matchen, bortaplan, det är ruskigt tungt att åka till Norrköping, så att jag är helt med er där, det är en väldigt bra chans för hemmalaget. Och i och med den tunga förlusten mot AIK så dog ju den här superveckan lite för Djurgården. Hade man fått med sig ett bra resultat mot AIK, då hade jag ju verkligen inte rört Norrköping här till 1,72. Men nu känns det lite som att Mark Dempseys energi och riktiga brasa har slocknat lite. Ja, och inte bara Mark Dempseys utan hela klubben egentligen. Det här var den veckan man skulle rädda säsongen på. Och så avslöjad som Mark Dempsey blev taktiskt i mötet mot AIK, det blir svårt för Djurgården tror jag att resa sig borta mot IFK Norrköping här. Hemmaseger spelas till 1,72 och det är väl inte speciellt otroligt heller att det blir ett Goldel X av den glödheta Sebastian Andersson. Och med det så tackar vi för visat intresse för detta avspelare för spelare. Nästa vecka är vi tillbaks redan i inledningen av den eftersom det spelas Champions League.